Hej och välkomna till kvällens föredrag. Jag heter Gunilla Mur och är verksamhetsledare här. Vår gäst ikväll är Ingrid Nilsson som är chef för Preuss museum i Horten i Norge som ligger några mil utanför Oslo. Typ, så. Vi är väldigt glada att ha Ingrid här idag. Hon kommer att tala under titeln Preuss museum och fotohistorien enligt norsk modell. Och då skvallar detta om att det här naturligtvis handlar om de norska erfarenheterna av att bedriva ett framgångsrikt fotohistoriskt arbete, hur det har sett ut i Norge, hur samverkan mellan de olika fotografiska institutionerna har sett ut och hur samordningen har lösts på olika nivåer. Vilket är en väldigt central och intressant fråga för oss i Sverige. Så det ska bli väldigt spännande att höra. Det här föredraget ingår i vår fotohistoriska serie som startade år 2015 och som drivs av Eva Dahlman och Björn Axel Johansson och som även kommer att fortsätta i höst. Innan jag presenterar Ingrid lite närmare så vill jag påminna om att CFF är en medlemsförening som behöver sina medlemmar för att kunna verka och göra intressanta och viktiga program som det här. Så om ni inte redan är medlemmar så blir det. Och då kan man göra det enklast på vår hemsida. Och man kan ta en liten broschyr som ser ut så om man vill ha information om alla fördelar med det. Och som sagt, vi filmar kvällens föredrag och om det blir frågestund sen då så är det jättebra om man säger sitt namn i micken så att man förstår och hör frågan på bandet. För detta kommer sen att läggas ut på vår hemsida. Ingrid Nilsson är sedan 2009 chef för Preuss museum som firade 20-årsjubileum förra året med en jubileumsutställning och en bok som då hette förstås En fotohistoria. Hon är fotograf och kulturvetare och arbetade tidigare med den fotografiska verksamheten på Malmö museer där hon ansvarade för samlingarna. Hon var även med och startade fotografins rum på museet och har gjort många fotoböcker, fotobaserade böcker och på museets samlingar. Jättekul att ha dig här, så ger jag ord till dig. Tack. Tack för inbjudan. Det är alltid kul att komma till Stockholm. Det händer inte så ofta nu för tiden. Jag tänkte att jag skulle börja med att berätta om vad jag tänker prata om. Men först handlar det om vad bilden egentligen är och hur vi ser på den. Vad är det egentligen... Vad skulle till exempel en tidning vara utan bilder och vad skulle vår egen historia vara utan våra fotoalbum och hur skulle vetenskapen ha utvecklats utan fotografin? Alltså det finns en mängd olika områden där fotografin spelar en oerhört stor roll. Det handlar om synen på oss själva och vår omvärld och som hela tiden förmedlas genom fotografiet. Bilden berättar, väcker känslor och påverkar våra liv. Och det som har skett de här sista 10-15 åren är att flödet av bilder har ökat något enormt. Och då ser jag då är det viktigt med att ta tillvara den fotografiska bilden och förmedla dess historia. För det är ju genom historien vi lär. Och Preuss museum som jag då är utgångspunkten för det jag ska prata om har en roll med att kunna bidra till förståelse och kunskap om fotografi och fotohistorien genom dess samling, alltså den rika och mångfaldiga samlingen. Kunskap om och förmedling av fotografiet. Och lite grann en agenda för dagen. Och det är att Preuss fotomuseum, det är inte vi, utan det är det privata museet som fanns tidigare som är grunden för vårt museum. Så det här har en lång historia tillbaka och jag vill gärna berätta den för att man ska förstå varför det ser ut som det gör idag och hur vi använder den erfarenheten. Sen är då Preuss museum det nationella fotomuseet som då fyller 20 år. Och sen ska det handla om synen på fotografi och fotobevaring i Norge. Och det är framgångsrika fotonätverk som vi bedriver. Och så lite grann om framtiden. Jag tänkte att jag skulle börja med Preuss museum. Det här är en spännande historia från en privat samlarsamling till en offentlig institution.
Museet öppnade i Horten 1976 och var tänkt att från början vara en plats för privat visning för de anställda på Preuss fotoaktiesällskap och för speciellt intresserade. Samlingar byggdes upp från slutet av 60-talet och fram till då man sålde samlingen början av 90-talet. Genom inköp, auktioner och gallerier som runt omkring i världen, Hamburg, Berlin, London, Paris, Washington, New York och Los Angeles. Leif Preuss, som då var grundaren till museet, han skapade en position inom samlarvärlden, vilket gjorde att han kunde samla så otroligt mycket på en kort tid. Och då var det ju relativt nytt att samla fotografi och fotorelaterade saker, så att han betalade vad det kostade, och då blev han liksom väl ansedd i de här kretsarna, och han blev också erbjuden väldigt mycket. Efterhand blev också museets ambition att ställa ut aktiva fotografer. Och man köpte in fotografer utifrån de utställningar man gjorde. Och då staten köpte det privata museet 1995 hade både Leif Preuss och museet utan tvivel skaffat sig en viktig position i den norska fotomiljön. Och då kan man då jämföra med Sverige, att man har liksom aldrig haft den typen av privata samlare och starka personligheter. För det var en hel krets kring Leif Preuss och det han åstadkom som var viktigt. Och det började också skapas ett stort intresse, för det fanns ett tryck att man skulle skapa ett fotomuseet. Och vem var då Leif Preuss? Ja, han var född och uppvuxen i Horten, och det kan man säga att det är naturligtvis anledning till att museet befinner sig där det är idag och där det alltid har varit. Han är självlärd fotograf och startade en fotobutik 1956 som sålde kameror och erbjöd både professionell fotografering och framkallning. Och på 1960-talet byggde han upp ett stort fotolab och en fotokedja. Ni ska få se en liten film som förklarar bättre hur det ser ut. Han tjänar sina pengar först och hand på det som, om det är någon som kommer ihåg det, när man skickade in sina färgrullar för framkallning. Och det var framförallt färgframkallning som han tjänade sina stora pengar på. Och det var när färgfilmen kom starkt på 60-talet och när Kodak Instamatic lanserades. Och sen startade han också en porträttkedja som fortfarande finns kvar, som heter Color Art Photo, som är en internationell porträttkedja. Och 1976 öppnade Preuss Fotomuseum, som visade stora delar av sin samling, både fotografier, kameror och böcker. På 80-talet så var det då den största fotokedjan och hade mer än 40 fotobutiker i hela landet. När firman var som störst så fanns det 200 anställda i verksamheten. Och nu så ska jag se om jag kan klara det här som jag har tränat på. Nu ska ni se en liten film som NRK gjorde 1985 om museet. Som är tidsutlöser,
sålt för 124 år sedan. Det var i 1860. Och det blev laget på den måten att man tog tre bilder genom tre sockerbilder, genom tre filter, rött, grönt och blått. Och så projicerade man detta på en film som på den gamla filmen här som står med tre objektiv. Men vi har ett underligt färgbilde här i museet vårt. Det är ett Wittmann färgbilde. Och i det kan vi se färgen, men det är min färgbilde. Det är ett sockerbilde baserat på en speciell egenskap för lyset som vi kallar interferens. Och när vi håller detta sockerbilde upp mot lyset på en riktig måte så ser vi det som ett färgbilde. Detta är redaktionens kamera. Vi ser ett ganska omgivlig kamera, men han brukte den till att ta selvporträttet med i sin tid. Och slik tog han sitt selvporträtt. Ett kamera speciellt för damerna. Kudderosse, läppestift, spejl. Så då kunde också mor. Nej, vänt lite. Så rensa kamera till far. Så kan också far ta bilder. Museet benyttes också till utställningar av fotokunst. Hur drivs ett museum? Får det någon form för ekonomisk stötte? Ingen offentlig stötte. Vi har en liten tilldelning på 1000 kronor för Horten kommune. Men bortsett från det så finansierar vi detta själv. Den här filmen är gjord alltså 1985. Det är då för 30 år sedan. Och det är 10 år innan staten köper samlingen. Och mellan 85 och 95, det är då det här det svackan går. Eller sagt, den typen av fotografi börjar sakta försvinna. Och Leif Preuss får ett erbjudande från Samsung att sälja samlingen. Men då tycker han att den ska stanna i Norge och erbjuda den norska staten. Och jag tror aldrig den hade blivit såld till norska staten om det inte hade funnits en sån tryck ifrån fotomiljön. Och det handlar också om historien och det här, alltihop det här hänger samman. Trycket blev stort och det gjorde att man 1995 etablerade museet och staten köpte det privata Preuss fotomuseum för 46 miljoner kronor från Preuss Foto AS. Det var under tiden när Åsa Kleveland var kulturminister. Och samlingen som staten köpte var tredelad. Bilder, teknisk samling och böcker. Det vill säga en utmärkt grund för ett nationellt specialmuseum för fotografi. Det gav många möjligheter att visa olika sidor av fotohistorien och fotografiets betydelse och utveckling med olika genrer. Och museet idag ligger här i Horten. Och i det här magasinet, ni ser där är två magasin, det här högra solbelysta magasinet på översta våningen, hela längen. I understa våningen ligger ett av världens äldsta marinmuseum för Carl Jöns Värn, där museet ligger en gammal marinbas. Och det här har också sin historia. Leif Preuss var marinman från början och han berättar historien om han var på Carl Jöns Värn och lämnade in sitt gevär när han slutade och det var i den här byggnaden. Så liksom allting hänger samman. Och idag är då Preuss museum det nationella museet för fotografi och ska täcka då både det konstnärliga, det kulturhistoriska och den tekniska sidan. Och det innebär att det är ett enormt stort uppdrag. Fördelen är att samlingen gör det lätt att jobba med de här delarna. Men det finns då kanske andra hinder och det är bland annat då den här placeringen som är fin men kanske lite grann vid sidan av och vår storlek. Vi har alltså 12 årsverken. Vi har 12 miljoner i budget. Vi är alltså statligt finansierade. All vår finansiering kommer från kulturdepartementet. Vi har 1 miljon bilder, 50 000 föremål, 30 000 böcker och publikationer. Och ungefär 12 000 besökare. Och det är inte mycket. Men tröskeln är rätt hög för att ta sig till fotomuseet. Det ligger ju inte så centralt. Och man kan säga de tre delarna, det är då framförallt bildsamlingen som är då en fotohistorisk samling. Och det är den största delen är alltså insamlad och uppbyggd under Leif Preuss tid.
Den är stor och den är omfattande och den bygger på den internationella fotohistorien. Som inspiration för sina inköp har Leif Proest använt sig av den etablerade fotohistorien som Beaumont Newhall och Helmut Gernsheim. Detta gör då att stora delar av fotohistorien är representerad. Både när det gäller utveckling av processer, teknik, teknisk utrustning och de viktigaste fotograferna. Tidiga fotografer är representerade i samlingen som Henrik Fox Talbot, Julia Margaret Cameron, Edvard Steichen, Heinrich Kühn och naturligtvis också norska fotografer som Knut Knutsson och Anders Bjer Vilse. Och det finns också naturligtvis hundratals av andra internationella fotografer. Och det vi gör idag när vi samlar in, så det vi tittar på i vår insamlingsstrategi, det är då hål i samlingen och komplettera. Och mycket då norsk fotografi också naturligtvis. Det är en väldigt spännande samling att jobba med eftersom det ger så otroligt många olika ingångar till fotohistorien. Och i samlingen har vi också Leif Proest arkiv som fotograf. Och en hel del av modern ny fotografi. Tyvärr har vi inte så speciellt stor inköpsbudget, som det är väldigt begränsat vad vi kan samla in idag. Det var annorlunda när Leif Proest kunde liksom satsa mycket pengar på samlingen. Men det vi samlar in idag är ju naturligtvis på samma sätt byggande på fotografer, men också teknik eller fenomen. Som de här sista bilderna här, det är Instagram-bilder som vi samlar in till fotografiets dag här om året. Den tekniska samlingen, det var ju egentligen där Leif Proest började med kamera. Han lade tidigt stor vikt på samla både centrala kameraproducenter som Kodak, Leica och Hasselblad. Men också udda och spännande utrustning som panoramakamera, trefärgkamera, Laterna Magica och andra projektionsapparater. I samlingen finns också en hel del förfotografiskt material. Bland annat visar vi det nu i vår jubileumsutställning. Och det här är ett exempel som jag tycker är otroligt bra när det gäller förmedling av fotografi och fotohistorien. Kodat i kameran och albumet, det berättar flera historier om fotografi, om teknisk utrustning och om amatörbildens utveckling. Alla vet vi om you press the bottom and we do the rest. Men det är kanske inte alla som vet att de här första Kodak-kamerorna faktiskt skapade runda bilder. För vi vana vid att se den fyrkantiga bilden. Och därför menar jag att det här är ett väldigt bra pedagogiskt instrument att kunna föra samman både bild och kamera när man berättar om historien kring fotografi. Den tredje delen då som museet står på, det är vårt bibliotek. Det är ett unikt fackbibliotek och man kan jämföra med det bibliotek som finns på George Eastman House i Rochester. Med stort urval av böcker och fotografier. Och som då både handlar om fotofältets utveckling både generellt och som yrke sedan fotografiets start 1839. Till exempel har vi ett exempel av Pencil of Nature. Det finns 20, säger man, i världen. Och vi hade en Talbot-specialist hos oss i somras som talade om att någon av våra bilder som vi trodde var Talbot var inte Talbot, men det har en annan historia. Det handlar om hur man identifierade bilderna en gång i tiden. Men han tittar på vår Pencil of Nature som vi tycker är dåligt skick, och han tyckte den var fantastiskt bra skick. Så där allting är ju relativt ju. Vi har camera work, alla årgångar av Life. Vi har också en anatomibok från 1500-talet som handlar om ögats anatomi. För det ansåg Leif Proest att det var viktigt därför att det är så linsen uppbyggd till en kamera. Goethes färglära från 1810, böcker med originalbilder, biografier. Om man då är intresserad av att se vad vi har i biblioteket så kan man göra det genom att gå in på vår hemsida där vi har en databas. Så om man går in under bibliotek så finns det en sökmotor för allt som finns i vårt bibliotek. Nu kan ni också se lite grann hur museet ser ut. Det ligger då ett marint hus och det är en av Norges absolut mest kända arkitekter som har ritat museet, Sverre Fehn. Och det är någon av de sista arbetena han gjorde. Han var över 80 år när han ritade museet.
hur vi jobbar då idag? Ja, naturligtvis så jobbar vi mycket med pedagoger. Det är viktigt att förmedla fotohistorien. Det är också viktigt att förmedla att se och uppleva fotografi och kunna titta på bilder. Så vi har en fotoverkstad och vi kan erbjuda då förmedling till alla typer av grupper. Och vi har också årliga arrangemang som barnens fotodag och fotografiets dag. Fotografiets dag är den 21 augusti i år och den firar 10 år. Vi har lagt fotografiets dag så nära som möjligt fotografiets födelsedag. Ibland prickar vi in det. Nu ligger vi ett par dagar ifrån. Och det vi jobbar med i de här olika delarna, det är ju att synliggöra och skapa en förståelse för fotografiska processer och en fysisk förståelse för tekniken och vidareföra det immateriella kulturarvet. Så vi har olika typer av workshop för barn och unga, men vi har också workshop som till exempel har vi haft workshop i våtplåt, dagutopi-workshop, gummitryck och den 19 och 20 augusti i år har vi en cyanotopi-workshop. Så det finns, vi erbjuder liksom olika delar, men grunden för allt det här, det handlar om att förstå och läsa fotografi och välja fotografi och granska fotografi. Och det handlar lite grann om det här som vi som om att idag så är ju det här bilden bara ett flöde. Det gäller att stanna upp och iaktta och titta på bild. Och nu ska jag visa en liten film. Ska vi se om jag klarar det här en gång till. Han har gjort något fel här. Nej, där är den. Det är elever på vidaregående skola som har gjort den här filmen till oss. Ska vi se om jag kan... Får jag trycka ner den där? Det var fel. Där. Och som sagt, från filmen från Leif Preuss fabrik, och här är alltså 30 år. Och det var ju allra högsta grad allvar när man gjorde så här och sålde bilderna. Och det här är ju ett lek, det här är något exotism. Det är alltså fotografi som en upplevelse och inte som, liksom, som något media. För media att idag förmedlas genom den digitala bilden. Och det är viktigt, tror jag, att vi kan förmedla länken mellan det som var de första 150 åren till det som sker nu. Vi har också en digital förmedling, alltså vid Nationellt museum, där vi då framförallt jobbar med vår hemsida Facebook. Och vi också använder flickor. Vi är inte på digitalt museum som många andra är. Och det är ett aktivt val som vi har gjort. Men flickor använder vi framförallt med bilder som är fria, som kan användas av alla. Och sen till digital förmedling också det att vi varje vecka presenterar en bild med en kort text. Först i vår lokala tidning och sen på vår hemsida. Som ett sätt att hela tiden bygga på. Kanske mer som en reflektion och mindre som en kunskap. Men hemsidan innehåller både från det här rena informationen till det mer förmedlande delarna. Bevaringen. Ibland kan jag tycka att Preuss museum är ett center för fotobevaring. Eftersom vi är en av de få som verkligen jobbar aktivt med. Vi har en konservator men i gengäld är väldigt aktiv.
Och där sysslar vi dels med konservering, både av våra egna bilder, men vi kan också om det är någon som önskar. Så en del rengör vi och vi har jobbat framförallt med det allra äldsta materialet, att daguerreotypier och ambrotypier. Vi forskar på, eller vår konservator forskar, och vi har en hel del rådgivning. Man kan säga att sen 2009 när jag kom så har vi haft 18 workshops och seminarium kring bevarande av fotografi. Som har ungefär 175 deltagare varit med. Och det talas i tydliga språk att det finns alltså det är eftertraktat att lära sig om äldre tekniker. För det är en kunskap som allt mer försvinner bort ju mer tiden går. Och genom då att också forska på egen samling så ökar vi vår spetskompetens. Och då gör vi också mer intressanta internationellt. Och det är också en del som vi jobbar väldigt mycket med att delta internationellt när det gäller med bevaring. Och vi har projekt, just nu har vi haft ett samarbete med Polen genom andra museer i Norge. Men vi tar också emot praktikanter. Framförallt från Tjeckien men också från Spanien och vi har haft från Danmark som kommer och gör en del av sin utbildning hos oss. När det gäller utställningar så har vi en permanent utställning som heter Fotohistoria som då är grunden för vår förmedling. Och där vi då sätter samman både föremål och bilder. Och där vi kan berätta historien till fotografiet ur många perspektiv. Ekonomiskt, historiskt, tekniskt, socialt, antropologiskt, etnologiskt. Alltså man kan berätta många olika historier. Och annars så gör vi 3 utställningar om året som vi brukar då kombinera med insamling eller registrering. Och sen så, eftersom vi är ett nationellt museum, så ser vi också till att ta in internationella utställningar och att göra tematiska utställningar för att kunna diskutera ett tema. Här är 2 exempel på utställningar. Vi gjorde en modeutställning därför att vi såg att vi hade hål i samlingen. Vi hade väldigt lite modefotografi. Så vi samlade in nordiska modefotografer. Och sen så köpte vi dels lite internationellt, bland Deborah Turbowill, som vi såg är en modefotograf som är en del av ett paradigmskifte innanför modefotografiet. Den andra är Elisabeth Meyer, där vi hade arkivet, men det hade legat liksom bara undanstoppat. Och med att gå igenom hennes samling, en norsk fotograf, fotojournalist, aktiv i hela världen. Jag tror hon var en av de första kvinnorna som åkte till Persien 1929-1930. Vi har inte hittat liksom om hon var först eller om hon var nummer 2. Men genom den bokutställning vi gjorde så skrev vi faktiskt om den norska fotohistorien. För hon var väldigt marginaliserad i den. Och genom att lyfta fram henne och det arkivet så skapar vi ny kunskap. Och då tänkte jag snabbt att jag skulle gå igenom den här vår jubileumsutställning. För det är en bra bild om vår samling. Så här är en snabb genomgång av det. Det här är 20 teater där vi samarbetade med något som heter Kattas figurteater som visade spel för barn och vuxna. Och det är den här förfotografiska samlingen. Och på det viset är ju synen på fotografi väldigt bred. Alltså för Leif Preuss så att även det här förfotografiska materialet tillhörde fotohistorien. För det handlar om att lura ögat och att berätta och göra berättelser. Och sen så har vi lite grann om Lanterna Magica och om olika projektionsmedel. Och det här första rummet som är som en kamera, ett svart rum, så får man det här förfotografiska. Sen har vi gjort ett labb som är digitalt där man får se hur en bild växer fram. Och sen har vi då valt, och det här var ju det svåra, hur berättar man hela fotohistorien och beskriver hela samlingen i ett enda rum? Vi hade 9 väggar så det blev 9 tema, enkelt och grejt som det heter på norska. Så det var ju de processer. Och här kan ni se då från daguerreotypi och längst borta är det digitala printar. Och vi hade konst och den hamnade naturligtvis på den vita väggen. Den vita kuben och konstfotografin. Och sen hade vi vetenskap och det var allt ifrån rymdbilder till röntgenbilder och solförmörkelse och bilder av snökristaller och allt möjligt. Vad vi har botaniserade i samlingen.
Sen var det ett tema som jag absolut inte kunde gå förbi, och det var från akt till porno, alltså om kroppen i fotografin. Reklam. Och jorden runt, alltså det här med resande fotografi som är allt från det antropologiska fotografin till det som vi tar idag när vi reser. Och där kan vi säga också, det som ni ser här till vänster, den grå väggen är Wall of Fame som vi skiftar varje månad och där vi presenterade en fotograf. Här hänger Juliet Margaret Cameron just vid det här tillfället. Porträtt. Och från album till Instagram, alltså från de här albumen som vi hade fram till en live feed på Instagram där folk hela tiden kunde fylla på bilder. Makt och demokrati, alltså den dokumentära bilden som kan förändra världen ibland. Och locomotion, vi har en stor Maybe-samling. Så det var lite kort om vår jubileumsutställning. Och vi gjorde också en bok som då var ett samarbete. Och anledningen till att jag presenterar boken är att i den så är det 26 författare. Och alla kommer ifrån det nätverk som vi är med och driver. Och det handlar om att det finns ett väldigt starkt samarbete. Och det är det jag kommer tillbaka till när jag pratar om fotobevaringen. Att samarbeta, att se på vad har olika personer eller olika institutioner för styrkor. Hur kan vi använda det? Så här är det då 26 författare som har skrivit om fotografis utveckling då från 1500-1600-talet i olika optiska studier fram till dagens massmedia och Instagram. Och det var ju jättekul att vi fick pris för den dessutom. Så om vi då tittar på fotobevaring i Norge. Att staten köpte samlingen till Les Preus hade bakom det arbete med insamling och fotobevaring som man strukturerat hade jobbat med den sedan 1960-talet. Det hade skett en utveckling som hade bidragit till en förändrad syn på fotografi. Idag är fotografi ett material som är ett ämne för studier och avhandlingar inom flera akademiska fält. Men så har det inte alltid varit. Utvecklingen har gått långsamt och så sent som 2007 kom den första norska fotohistorien som omfattar fotografiets historia från 1839 fram till idag. Och det är Peter Larsson och Sigrid Liens bok. Om vi tittar bakåt i tiden till början av 70-talet så hade fotografiet inte en lika självklar roll som idag, utan det var begränsat hur man såg på det som samlingsobjekt och som kulturminne. Fotografiet hade inget egenvärde, ingen status som källmaterial och blev i bästa fall sett som en illustration i ett media. Och det är precis som här i Sverige. Jag minns när jag började jobba med fotosamlingar på 80-talet så var fotografen aldrig närvarande. Utan det var man bara intresserad av motivet i museivärlden. Men det som då är det viktiga och som är så tydligt i Norge, det är det som händer på 70-talet när man då ger uppmärksamhet åt fotografiet. Och här är en liten sån här milstolpar i Norge när det gäller bevarande av fotografi. Och det som är intressant, det är faktiskt att det är fotograferna som tar de här initiativen. Norges fotografförbund tog initiativet till en landsomfattande registrering av äldre fotosamlingar i förbindelse med sin 75-årsjubileum 1969. Med stöd från Norsk kulturråd genomfördes en registrering av norska fotografisamlingar. Och det är det som är hela grunden, och det är fortfarande samma grund som faktiskt vi bygger vårt arbete på idag. Sen så skapar man något som heter fotoutvalet som var för registrering och bevaring av gamla fotografier 1973. Och även här har fotograferna en central roll, för de var faktiskt de som satt i styrelsen för det arbetet. 1976 presenterar man som en del av det här arbetet förslag hur man ska jobba med bevaring. Det viktigaste i förslaget var att tyngdpunkten låg på ett lokalt arbete som skulle kombineras med en central koordinering. Och det här är det som är absolut det mest essentiella som jag kan se när jag nu jobbar i Norge och ser hur vi samarbetar och vi jobbar. Att det är det jag alltid har saknat i Sverige. Det finns inte här. Det här med både jobba centralt och lokalt. Och det här gör ju att fotosekretariatet startar 1977. Och deras roll, man kan säga då, organiseringen
Och fotobevaringsarbetet går hand i hand med den nya kulturpolitiken som kom på 70-talet. Och det är den som vi fortfarande lever med. Jag tror det är samma sak i Norge och Sverige. Att det kom man bara hade en aktiv kulturpolitik som sen aldrig riktigt har förnyats och förändrats. Från att Norge hade varit präglad av en kulturpolitik som gick ut på att sprida bildning och finkultur till folket i kölvattnet av sitt stora nationsbygde, blev det att man tog ett bredare kulturbegrepp där man lägger tyngdpunkten på kulturellt skapande, deltagande och decentralisering, alltså en demokratisering av kulturarvet. Och samtidigt som här sker så upplever museumsektorn en kraftig lokal och regional tillväxt och staten går in och börjar stödja många fler museer än vad man har gjort tidigare. Dessutom så ökar det vid den här tiden användandet av den fotografiska bilden i samhället, både i medier som tidskrifter och böcker men också som utställning. Och det är mot den bakgrunden som fotografiet får sitt stora genombrott som kulturminne på 70-talet. Det man lyckas med i Norge, till skillnad från Sverige, som gör att man varit framgångsrik, det är att man kombinerar både nationell organisation, fotosekretariatet och en imponerande dugnad. Dugnad är ett ord som inte går att översätta. Det är, alltså om man skulle formellt översätta så är dugnad detsamma som frivillighetsarbete. Men i det frivillighetsarbetet ligger det en liten uns av förpliktelse som jag tror är skillnaden mellan frivillighetsarbete i Sverige. Så det kom till så mellan 1976 och 1981 bygger man upp lokala fotosamlingar i mer än hälften av landets kommuner. Insamlingen blir en form av folkrörelse och antalet bilder i museer och arkiv ökar. Det är alltså någon form av sån här gräv där du står rörelse. Och där är då fotosekretariatet otroligt viktiga för det jobbet. Därför man jobbar likadant överallt. Sekretariatet hade tre huvuduppgifter. Det skulle de då främja att det samlades in fotografier. Men att de också blir registrerade på likadant överallt. Så det man bistod med var någon form av registreringsmaterial och råd om bevaring. Och sen så skulle man säga att det blev goda uppbevaringsförhållanden. Alltså att man bevarade på ett bra sätt. Och för det tredje så skulle man fortsatte arbetet med att registrera den norska fotosamlingen och finna en lösning för en kontinuell uppdatering av detta. Så det som är, om man går in på vår hemsida så finns det ett fotografregister där ungefär 500 fotografer är registrerade. Det som ligger i botten på det fotografregistret, det är alltså det man gjorde på 70-talet med fotosekretariatets hjälp. I praktiken betyder det att fotosekretariatet fungerade som en konsulent, en nationell koordinator som arbetade för att etablera centrala register av fotografier och fotografiska samlingar i Norge. Och det de gjorde var att bistå bevaringsarbetet med hjälpmedel för insamling och registrering. Klara riktningslinjer, färdigtryckta blanketter, kort och så vidare. Allt som behövdes för att samla in, avfotografera och registrera fotografi. Det skrevs handledningar som uppdaterades efterhand och 1988 kom fotobevaringsboken. Museerna fick en roll som ansvarsinstitutioner och i detta arbetet och fotografiet fick en central plats i det lokalhistoriska arbetet. Tonvikten låg på det lokala och det individuella. Det var i första hand privata bilder som man samlade in. Och det är väl lite grann det som man kan säga som har skett inom hembygdsrörelsen i Sverige. Fotografiet blev sedd som en källa och en ingång till många berättelser som tidigare inte hade varit en del av kulturarvet. Och det är då kvinnohistorien lyfts fram, arbetets historia, en demokratisering av historien. Det gavs möjlighet att samtidigt jobba med bevaring och förmedling av kulturarvet. Fotografiet blev källmaterial ur ett identifikationsskapande perspektiv. Detta resulterar i en våg av lokalhistoriska böcker där bilden var en viktig del av berättelsen. Och det kan jag säga, det är fortfarande så att det kommer väldigt mycket lokalhistoria i Norge. Och där nästan alltid det grundar sig på fotografi. Och det tycker jag är otroligt spännande. För det gör ju då att på något vis att historien blir mycket, mycket närmare individen.
När vi kommer fram till 90-talet så sker en förändring av organisationen. Arbetet vrider fokus från det lokala till det nationella. Toppen nåddes på 80-talet för att långsamt avmattas på 90-talet. Orsakerna var flera. På vissa håll så anser man helt enkelt att arbetet var avslutat. Man hade samlat in vad som fanns, så det var bra. Och sen är det en annan orsak, och det är att det lokala perspektivet hade kanske också överskuggat det nationella perspektivet. Inte alla typer av fotografiskt material och inte alla perspektiv av fotografi blev tillvaratagna genom det lokala arbetet. Detta blev en framträdande del i den nya bevarandeplanen för fotografi som kom 1993. Där man lyfter fram olösta problemställningar som knutna till arkiven. Och då tar man fram en ny målsättning där man säger att det ska finnas ett nationellt ansvar för fotobevarning och det ska koordineras mellan national, regional och lokal nivå. Och man ska lägga fram säkringstilltag, alltså bevarande planer för särskilt viktiga samlingar och initiera insamlingar av material från områden och perioder som inte helt enkelt finns med i de lokala och de offentliga samlingarna. Så detta ger en intryck om en vilja att komplettera den här stora dugnaden med riktade insatser som är centralt styrda. Och den finns med på den här bilden. 1989 så etableras en viktig institution i den nationella satsningen och det är Nationalbibliotekets etablering i gruvorten Mo i Rana. Som vid sidan av magasin för det tryckta kulturarvet också blev en statlig depå för film och fotografiskt material. Och jag kommer ihåg när det här startade, då handlade det väldigt mycket om att rädda samlingar. Att fotografera av glasplåtar och få nya negativ. Alltså det här innan den digitala världen. Nu digitaliserar man. Men det var helt enkelt ett bevarande projekt. Och sen la man glasplåtarna i de här gruvorna och så använde man repronegativen. Så det första stora jobbet var ju då med Norsk Folkemuseums negativsamling av Vilse som blev ett pilotprojekt för att säkras för framtiden. Och bilderna blev 1995 tillgängliga på Nationalbibliotekets fotodatabas. Och på nätet så heter det Galleri Nor och det ligger faktiskt fortfarande kvar. Så man går in på Nationalbibliotekets hemsida och letar efter Galleri Nor så kan man se alltså det arbete som är gjort 1993. Och det är faktiskt rätt intressant att det håller den kvaliteten att det faktiskt är värt att låta det ligga kvar. Och det här pionjärarbetet och det sättet att jobba, att se att den här samlingen, här börjar vi, för börja i någon enda. Det finns ju ingen motsvarighet i Sverige. Och sen 1995 så köper staten samlingen och det finns då egentligen ett fotomuseum i Norge. Så från den kulturpolitiska aktivismen blir det mer en central och formell styrning. Under 2000-talets första 10 år har satsning på museum varit konsolidering och professionalisering av sektorn. Av cirka 700 museer har det blivit 100 och fokus idag ligger på förvaltning, forskning och förmedling av fotografi. 2006 kom Ut ur mörkrummet som hade ambition att peka ut riktningen för fotobevaringsarbetet i Norge. Att identifiera centrala utfordringar. Problemställningar heter det på svenska. Centrala problemställningar och definiera gemensamma målsättningar. Alltså vad är gemensamt för Norge? Vad är det viktiga? Vilket är nästa steg? Och så föreslå nationella och regionala åtgärder. Och bakom det så finns det Pröjs museum, Riksarkivet, Kulturrådet och Nationalbiblioteket. Och den här organisationen av bevaringsarbetet har ändrats det senaste året. Och som ni kan se här på den här bilden så sker det omorganisationer hela tiden. Fotosekretariat går in i Norsk museumsutveckling och den blir en del av ABM-utveckling som blir en del av Kulturrådet. Och i denna centralisering har då framförallt Pröjs museum fått ett ökat ansvar. Och det här är då vårt ökade ansvar eller det ansvar som är knutet till fotobevaring.
När jag säger det här som jag tycker är otroligt viktigt, kontaktmötet. Det är då, det är liksom man sen, det är en paraplyorganisation som ska ha helikopterperspektivet och se hur ser det ut, vad är det som händer, vem samlar in vad, vad är det som sker på det här fältet. Och det är då vi och Riksarkivet, Nationalbiblioteket och Kulturrådet. Och vi har möten två gånger om året. Och det är bland annat försökt vi göra en nationell, det ligger ett arbete med en nationell bevarandeplan. Men eftersom det finns stora aktörer som är privata samlare så är det svårt att offentliggöra den. Utan den ligger som en grund i diskussioner vi har kring vad som ska samlas in och hur det ska se ut. Museet ansvarar också då för det här fotografregistret som idag har 4700 fotografer registrerade. Och sen är det landskonferensen som är en årlig fotokonferens som har pågått i mer än 20 och kanske 25. Som vi då ansvarar för idag tillsammans med Nationalbiblioteket. Just nu planerar vi årets konferens som ska vara med temat porträtt och som är i oktober. Och det är viktigt att ha de här, Norge har en otroligt stark distriktspolitik så alla är liksom spridna över hela landet och ofta finns det bara en på varje institution som jobbar med fotografi. Och det är det väldigt viktigt med de här mötesplatserna som finns. Så på landskonferensen kan vi ha upp till 150 deltagare som kommer och då är det föredrag och det är redovisningar av projekt och det är också ett sätt att mötas och umgås och samtala och det ska man inte undervärdera. Dessutom så jobbar vi också väldigt mycket med rådgivning på alla håll och kanter och med då kurser och sen driver vi då fotonätverket. Och fotonätverket det startar egentligen som ett ABM-nätverk för det var på den tiden ABM-utveckling fanns som då ska bevara och förmedla kulturhistorisk fotografi. Och jag tycker den här målsättningen som är framtaget av medlemmarna i nätverket är väldigt fin. För det handlar ju om att sprida fotografin men också dyrka det fagliga samtalet. Alltså att det är väldigt fint det här, för det är en viktig del av det här. För att jobba i nätverk kräver att man känner varandra och litar på varandra och att folk bidrar. Och jag upplever att det här nätverket där verkligen bidrar folk. Och i det som har varit det framgångsrika som jag ser det är då vi har drivit stora projekt. I nätverket är det 38 museer idag och man förpliktar sig, alltså för man förbinder sig. Chefen på museet får skriva under ett papper på att den som är med i nätverket har rätt i sin tjänst att jobba med nätverksfrågor. Och det är väldigt viktigt, annars hade det aldrig blivit av, då hade man bara kommit och gått. Utan här förpliktar man sig att man ska delta. Och det första vi gjorde det var att inventera dagutopier. För det är så bra att börja med sånt som inte finns mer. För det är begränsat. Och samtidigt som vi börjar med det, med att inventera dagutopier så kom ju också den här europeiska Daguerrebase. Så där har vi gjort två flugor på samma smäll. Det vill säga att vi har fått en kontroll över vad som finns av norska dagutopier. Och vi har också kunnat leverera dem till en internationell fotodatabas. Och det här handlar om att synliggöra fotohistorien. Och jag tycker det är jätteviktigt att delta i det som också blir synligt utanför gränserna. Och jag vet att Sverige har också varit med i den här Daguerrebase och bidragit till den. Sen det andra projektet som vi har drivit, det här är också ett sånt här projekt som ofta lyfts fram, det är Vidare. Och det här är precis samma sak som hände i Sverige. På 70-talet säljer Vidare flygfoto ut alla sina bilder till kommuner i Norge. Man helt enkelt kränger sitt arkiv. Så alla kommuner mer eller mindre köpte bilder av Vidare. Någon lade det på elementet på ett kontor och där låg de. Andra jobbade aktivt med dem. Och då kom det från en museum som sa att vi tycker att vi ska inventera det här och se vad finns det egentligen kvar av det här. Vi sökte pengar, vi fick pengar, vi inventerade. Och slutet på den här historien är att idag så digitaliserar man Vidarebilder i Mo i Rana för att ge tillbaka. Så alla kommuner har fått ett erbjudande.
Skicka dina era negativ till Morana så får ni tillbaka digitala. Idag, den sista uppgiften jag har som är 14 dagar gamla, så är det 100 kommuner som har lämnat bilder. 60 000 vidarebilder är digitaliserade. Och det är otroligt mycket. För ett år sedan var det 20. Så, och det är hög kvalitet. Och det innebär också att det är ett väldigt bra material. För det kan alla tycker om att titta på flygfoto. Så är det bara. Och då kan man gå in och leta kommuner. Finns också på Nationalbibliotekets hemsida. Så det är tanken är att när projektet går med till slut så ska vi kunna göra en fin portal. Så att alla kan gå in och titta på var bilderna finns. Det vi också har gjort som en begäran av folk i nätverket att vi har gjort en handledning att ta vara på skadat material. Och det är att många museer så att nu kommer den sista slorken av analogt material. Och det har ofta legat illa till. Så folk blev sjuka av mögel och man visste inte hur man skulle göra med det. Och vi hade då ägnat en hel landskonferens åt det här. Och så skrevs det en handledning som nu finns. Som alla kan, den finns faktiskt att ladda ner från vår hemsida helt gratis. För att hantera det här på ett vettigt sätt. För det är inte helt ofarligt att jobba med det här materialet. Och sen har vi också haft en dugna på vårt fotografregister. Nu har vi två nya projekt på gång och det är då från Skiopticon-bilder till Dias, alltså det som har visats av bilder, skolbilder och allt möjligt, att göra en inventering och se hur vi kan använda det. Och så de tidiga färgprocesserna, alltså färgfotografi. Och vad är det då som gör att det här funkar och att det händer saker och ting? Jo, det är ju det här att man har en gemensam historia. Det är otroligt viktigt att den här bakgrunden finns. Det finns ett grund att stå för. Vi börjar aldrig från ruta noll. Utan de här blanketterna på 70-talet är fortfarande viktiga i det här jobbet. Och att det finns en tydlig ansvarsfördelning. Och vi är de som ansvarar för nätverket och vi håller i de här två träffarna som är per år. Vi driver en hemsida och en Facebook-sida och vi är med och försöker koppla folk i det här att det finns en ansvarsfördelning. Och sen naturligtvis är det ju otroligt viktigt att det styrs utifrån behoven som finns ute på fältet. Annars är det helt meningslöst om inte de som jobbar aktivt med det får vara med och bestämma över vad vi ska jobba med. Och därför tror jag också en del i framgången har varit det att man känner sig engagerad i de projekt som har kommit upp. Och att naturligtvis en delaktighet. I alla konferenser vi har försöker vi att det också finns folk ifrån de här olika museerna som berättar om sitt lokala arbete för att få en förståelse för hur det ser ut på olika håll. Och så att man har naturligtvis en fokus på ett brett perspektiv. Sen finns det en sak till som jag tycker är intressant. Och det är om vi tittar på bilden här till höger av Sofus Tromholt. Det är ur en samling som idag finns i Bergen, på universitetet i Bergen. Och Tromholt han fotograferade samisk kultur och folk i Kautokeino mellan 1882 och 1883. Han var egentligen norrskensforskare, men fotoutrustningen var så dålig så han kunde inte plåta något norrsken. Därför blev det människorna istället. Och det här är en av de fotografer som faktiskt ingår av UNESCOs världsarvsregister. Precis som Anders Berg Vilse. Så det finns två stycken fotoarkiv som faktiskt ingår i den norska delen av UNESCOs världsarvslista. Och det här är, när det gäller Vilse så har det också varit ett sånt här projekt där flera institutioner har samarbetat. Norsk Folkemuseum har en stor samling, men Oslo Museum, Nationalbiblioteket, Norsk Teknisk Museum, Norskt Maritimt Museum och vi har också samlingar av Vilse. Så vi tillsammans skrev ihop det här och så blev det en del av världsarvet. Och i fjol, 2015, så var det 150 år sedan Vilse föddes. Och då har vi också gjort en gemensam bok med Folkemuseet som redaktör. Och
det är ju liksom viktigt som en del av det här jobbet med att samarbeta och plocka fram, att våga liksom plocka fram någonting som man tycker är viktigare än någonting annat och att jobba med det. Och det här har fått blodad tand, det här vilsarbetet och den här boken, så nu är vi inne på att gemensamt skriva norsk fotohistoria från 1945 till 2000 med delar av de här, för det är en fotohistoria som inte är skrivet, som ett samarbetsprojekt. Så det är precis på väg till att starta. Och framtiden. Ja, det här är ju faktiskt det som är det värsta. Det är otroligt svårt att spå framtiden. Vad sker med ett museum som har kommit till i en analog tid men som befinner sig i en digital värld? Fotografiets ändrade roll har påverkat museum. Detta gäller inte bara fotografiets utvidgade roll utan även den tekniska utvecklingen där skiftet från analog till digital teknik har haft en stor påverkan. Fotografiet har under sina mer än 175 år varit ständig i förändring och olika tekniska och bildmässiga innovationer har kommit och gått. Men den digitala revolutionen var något helt nytt. Ett totalt brott mot all tidigare teknik. Den analoga infrastrukturen byggde på att köpa tjänster som framkallning och kopiering. Bilderna blev exklusiva exemplar och grunden för Preuss museums bildsamling är de unika analoga exemplaren. Den digitala tekniken har ett helt annat förhållningssätt till fotografi. Medan den analoga bilden var ett slutresultat, ett fryst ögonblick som skulle sparas, ett minne, så är den digitala bilden handling och upplevelse. Det är inte längre minnet som står i fokus, utan det är nuet. Den ekonomiska förutsättningen för att fotografera har förändrats. Det finns kameror i alla prisklasser och många använder sin mobil. Det vill säga kameran finns alltid till hands och att fotografera är gratis. Jag har en norsk fotokollega som säger, hur många har en penna i fickan? Inte många. Hur många har en kamera i fickan? Alla. Det vill säga bilden är viktigare än det skrivna ordet. Men det är liksom en sån här parentes. Men det är ett rätt fint sätt att beskriva det. Och den förändring som har skett. Och det här då har blivit enkelt att i oändlighet reproducera fotografier utan att förlora kvalitet. Delningskulturen med möjlighet att fotografera, sända och ta emot bilder omedelbart i tid och rum är centralt. Och det i sin tur bidrar till att flödet av bilder bara ökar och ökar. Att det inte finns någon kostnad förknippad med fotograferingsögonblicket har också medverkat till demokratisering av fotografiet. Alla har en kamera och alla är fotograferare, det vill säga alla är fotografer. Den fotografiska bilden har alltid varit i rörelse och erövrat nya områden. Idag har bilden främst stärkt sin ställning som kommunikationsmedel. Och det produceras ett oräkneligt antal bilder per minut som omedelbart förmedlas här och nu. Till exempel via Facebook, Instagram, Snapchat, allt det som finns. Samtidigt har fotografiet etablerats som en självklar del av konstvärlden och visas på museer, gallerier och konsthallar, då ofta som det här objektet. Den digitala tekniken har också bidragit till att det blir enklare och mindre kostnadskrävande att trycka fotografiet, vilket gör att fotoböcker produceras i mängder och har blivit en otroligt viktig del av förmedlingen av fotografi. Många fotografer är det lika viktigt att göra en bok som att göra en utställning. Teknikskiftet och den förändrade fotografiska infrastrukturen har påverkat Preuss museum som då föddes i en analog tid men lever i en digital värld. Fotografi är en naturlig del av vår samtid och vår historia idag. Alla har fotografier från födelse till död, ja till och med före födelsen. Vem har inte ultraljusbilder i albumen? Dessutom omgivs vi av mängder av fotografier som illustrationer, reklam, konst, narrativa berättelser, minne etc. Men när vi gick in i det 21 århundradet så klev vi in i en värld styrd av visuella intryck. Det finns 1 miljard bilder på norska servrar och mer bilder på sociala medier än i alla världens museer. Det har estimerats att det togs, och det här är liksom bara hittepåsiffror, men i alla fall att det togs 880 miljarder bilder under 2014. Alltså vi lever i ett visuellt samhälle där bilden är bevis i scensättning, berättelse med mera. Och det är ju en del av det. Men det är ju också så att professionaliseringen av museer
förändra förhållningssätt och arbetsmetoder. Förr var museernas roll att representera konst- och kulturhistoria. Idag handlar det mer om att presentera historia och förmedlingen spelar en allt mer central roll. Förnyelse är ett ledord i framtidens museum med betoning på dialog och medverkan. Detta kommer i sin tur komma att innebära en förskjutning av definitionen av vad museer är. Museer kommer inte på samma sätt ha tolkningsföreträde och definitionsmakt. Det är en förändring som demokratiserar och globaliserar konst- och kulturarv där publiken kommer att ha större ägarskap till kulturarvsinstitutionerna. Och denna samma demokratisering och globalisering har också skett inom fotografin med teknikskiftet från analog till digital teknik. 1995 när Pröjs museum etablerades var det ingen som kunde förutspå vad den digitala revolutionen skulle innebära för utvecklingen av fotografins roll. Precis lika svårt är att spå fotografiets framtid idag. Museets samlingar insamlade i en analog tid. Och det kommer att krävas en förändring av museet i framtiden eftersom mediet som museet presenterar har förändrat. Och den i sin tur kommer att ställa nya krav på både framtida insamling och förmedling. Men ändå till allra sist så är ändå fotohistorien och förvaltningen av det historiska materialet en viktig del av denna historia. Och med det vill jag tacka för mig. Hallå. Tack så hemskt mycket. Det var fantastiskt intressant och spännande. Det lät så enkelt. Fast jag vet att det inte är det. Nu finns det möjlighet att ställa frågor. Och alla som säger någonting måste prata i mikrofonen och också säga sitt namn. Eva? Ja, jag heter Eva Dahlman. Det är ju fantastiskt att höra här om Norge. Har du några råd? Hur ska vi gå tillväga här i Sverige? Så att vi lyfter liksom hela det fotografiska området. Idag är det ju så mycket kamp. Liksom Landskrona lanserar sig och Göteborg profilerar sig och så vidare. Och vi behöver det lokala arbetet, men vi behöver den nationella överblicken också. Det är det som är det unika och det som jag tror är framgångsfaktorn i det här. Det är att man är trygg i det lokala planet vad man gör där. Därför att man har fått instrument att jobba efter. Man har liksom fått ett bra självförtroende. Därför du har liksom registrering och du har fått veta hur du ska göra på bästa sätt. Därför finns det väldigt mycket stolthet i det arbetet när man presenterar det. Och då med att det finns en, kanske fel ord är styrning, men att det finns en central organisation så är det möjlighet att synliggöra de här olika delarna. Och det är det som jag ser som det här nätverkets viktiga roll. Att det handlar inte bara om att folk ska komma och hålla föredrag, utan att man kan diskutera och visa det man gör på lokal nivå och problematisera det. Och det tror jag är viktigt för att få en utveckling i det. Så någonstans är det här med att kombinera de här delarna. Och det är då som jag kan säga i Sverige då från min, i alla fall jag har jobbat 20 år i Malmö innan. Och då kan jag säga då att det som jag tyckte var trist, det var att det inte fanns någon riktig vilja till att samarbeta, utan det handlar mycket om att profitera på varandra på något vis. Och det är lite grann det som jag ser nu med det som sker i Landskrona. Jag läste nu en artikel att man har tagit emot Sydsvenskans bildarkiv, HD:s bildarkiv, Arbetets bildarkiv och Skånereportage. Och därmed har man en av Sveriges största fotosamlingar. I artikeln stod det inte en siffra, ett ordet bevaring var inte nämnt. Man pratade om att man skulle göra utställningslokaler. Och då menar då har man inte, alltså jag tror att det här behövs, alltså jag hade önskat mig en större generositet och säga att det här vill vi gärna göra, hur kan vi göra det tillsammans? Det kan ligga i Landskrona, men hur kan vi samarbeta kring det här? För jag tror att det är samarbetet som ska till. Och det som jag ser också som en viktig del av det är att det sker ett generationsskifte.
Herre Gud, när vi nu tittar vi på de här filmerna om hur man framkallar film. Det är exotiskt för de här ungarna som gör det. Det är bara liksom en kul upplevelse att se någonting i växten. Det har varit min yrkesroll. Men nästa generation fotografer har inte det förhållningssättet. Och då har man heller kanske inte så mycket kunskap om hur man ska ta vara på det. Och då är jag rädd för det som fanns i den allra första begynnelsen av digitalisering. Att nu kan vi digitalisera, alltså kan vi kasta arkiven. Att den diskussionen kommer tillbaka på grund av okunskap. Och jag tror att det här handlar då om att samla kunskapen och vara generös och kunna dela. Och hitta någon struktur. Det finns ju inget bra fotografiskt nätverk i Sverige. Men om jag får sticka in bara, kan man säga då så att det skälet till att det blev så lyckat i Norge är att man tidigt då på 60-talet, alltså det här alltså att staten då tillsatte det här sekretariatet som så att på ett ganska enkelt sätt vi förstår ändå formaliserade och gjorde en modell som man kunde sprida över landet så att alla olika institutioner som då hade möjlighet att samla eller fanns på sån plats kunde göra på ett liknande vis och man då också förstod att jag är en del i ett större process. Och att det har skapat den här ganska naturliga hållningen då till att man samlar på olika platser på olika vis. Ja, och som gör då att fotografin har blivit synlig på olika sätt. Att det finns ett fotografregister med 4,500 fotografer. Alltså där ligger den liksom grunden, lades på 60-tal. Och så har man byggt på det genom år. Och det tror jag är otroligt viktigt att man har det. Man har någon gemensam målsättning för det här arbetet. Och sen... Jag vet egentligen inte hur stor roll Pröjs museum har i det arbetet. För jag tror man skulle kunna plocka bort Pröjs museum och ändå hade fortsatt. Nu har vi ju blivit ett nav och det är bra. Och jag kan säga med vår placering och antalet vi besökare vi har så ser jag oss mycket, mycket mer som ett kunskapscenter än ett museum. Även om vi är ett museum och har museets alla delar. Men att det är med kunskapen vi jobbar väldigt mycket. Men är det inte det som är just så viktigt att det finns ett nav som gör att de här andra aktörerna kan känna sig trygga och att det finns ett sammanhang? För de här avstämningsmötena som heter någonting lokal kontaktmöten, det var alltså kultursekretariatet? De centrala institutionerna. Ja, alla de centrala institutionerna med det tillsammans med sekretariatet då, som är tillsatt av kulturrådet. Ja, kultursekretariatet finns inte kvar längre, men kulturrådet är ju så kulturrådet representerar det som var fotsekretariatet. Men då är Riksarkivet som faktiskt också har samlingar som samlat in mycket av kontaktmötet och det som har skett gör ju att arkivverket idag har en helt annan syn på fotografi i arkiv. Att man ser det att det är en viktig del av arkiv och arkivskapandet så är fotografiet. Och det har man inte gjort innan. Då var ju papperna och det skrivna protokoll och sånt mycket viktiga. Men det har blivit att man har det. Framförallt också när man ser att det finns att erbjuda samlingar. Att man kan säga vem är mest lämpad för att ta hand om den. Vi tar inte med emot stora samlingar. Vi ser ju oss som ett exempelmuseum därför vi är så små. Men därmed så är vi ju en instans för att diskutera och rådgiva därför vi har en sån spetskompetens innanför institutionen, både på fotohistoria men också på bevaring. Så i det här så kan man säga att ofta då stora samlingar går ju till Nationalbiblioteket för de har muskler. Men då ska man ju också som i det här vidare projektet se till att det kommer tillbaka. Och det är väl lite grann det som är något överordnande nu att man säger att fotografi ska tillbaka till folket. Och vidare projektet har ju varit en så fotografi till folket projekt. Att nu är det dags efter att ha legat i lådor och skräp så ska det komma ut och användas. Men för jag tänker också just att vid de här kontaktmötena då, om jag förstår saken rätt, så bedömer man och tittar över alltså vad är det som behöver samlas in nu, var finns bristerna? Och så kan man liksom styra runt det. För det väsentliga här är ju då tilliten till den bedömningen på något sätt. För det som händer i ett splittrat fält det är ju att en massa olika aktörer ser till sin del i fältet och det man har investerat själv i och så tänker man att det är det viktigaste och sen så blir det inte samordning på grund av att var och en gör sin sak att man inte samordnar resurserna och det blir massa effektspill på det förstås.
Men i det här fallet då så fungerar det här så att man känner att man har tilliten då till det här kontakt. Ja, jag är lite överraskad själv, för jag tycker att det är faktiskt en rätt unik kombination. För det är ju någonstans liksom det här absolut mest grundläggande på längst ner i näringskedjan på något vis i det här fältet som kommunicerar liksom med toppen på något vis i det här paraplyet genom då landskonferensen och genom nätverket. För vi kan ju säga att fotografi är otroligt litet om vi jämför med mycket, mycket annat. Men här är det otroligt välorganiserat, och det är också som är så himla kul att jobba med det. Till exempel nu här en vecka så fick vi en förfrågan från ett museum, kommer inte ihåg vad det var, men som ville låna alla våra norsk fotografisk tidskrift, för vi har alla årgångar, för digitalisera för ett jobb som de vill göra. Och det är ju då, alltså, så det finns, alltså det växer små projekt både här och där som är viktiga. Alltså, det är ju lite grann också en professionalisering av den stora dugnaden eller det här lokala. Ja. Björn Axel. Björn Axel Johansson. I Sverige kan vi notera att statsmakternas stöd till det tryckta ordets historia och den rörliga bildens historia står i stark kontrast till vad som satsas på den stilla bilden. Hur är det i Norge? Är det samma diskrepans där? Det är nog tvärtom. Att, Nationalbiblioteket gör ju det jobbet som man gör överallt, att de samlar in allt det tryckta. Men jag ser ju att filmmuseet är hotat. NRK, alltså TV- och radioarkivet, har ingen riktig styrning. Så det är nog nästan tvärtom. Och jag tror också att fotofältet har varit starkt så länge. Så det har varit liksom svårt att, även om jag har hört från Kulturrådet att när vi söker pengar och inte får, så säger man ni har fått så mycket och ni klarar er så bra. Och det är till exempel mycket, mycket värre med ljud och film. Och det är klart, då har de inte haft samma organisation. Så jag tror, alltså det här är essentiellt hur man organiserar och strukturerar grundarbetet. För det är grundarbetet man lever på. Och det kan man säga att det har ju aldrig varit. Och det är ju lite grann, man skämtar ju om det här med Norge, att man är så centralt styrt och alltihopa. Men den här kombinationen av det lokala och centrala är alltså A och O. Jag tror inte det hade sett ut på det här sättet annars. Absolut inte. För det är ändå 40 av arbete. Nästan 50. Men man kan ju också notera då att på 60- och 70-talet i Sverige så hade vi ju den här typen av insatser. Rädda bilden med Mattsson. Mm. Vi hade fotosekretariatets bildande. Men det ebbade ut. Varför tror du? Därför att det inte fanns någon samordning mellan de olika delarna. Jag kommer ihåg när vi började digitalisera. Och allt det här med att digitaliseras i Sverige och vilket register man skulle ha. Och när det inte passade det som kom så gjorde man sitt eget. Och så plötsligt kunde man inte kommunicera med varandra. Och det gör att man förlorar väldigt mycket i tid. Vi sitter ju med Primus, som jag vet att Nordiska museet använder, som otroligt tungrot. Men vi svär och skriker över det. Men det är i alla fall det är det som så många institutioner har. Och klart, nu börjar det diskuteras att det ska kanske konverteras till andra system. Men det är ju faktiskt ett gemensamt system för många. Och det finns en alltså kulturnav och kultur-IT som driver det. Då, och som har en styrelse som består av folk från museerna som liksom håller på och titta på utvecklingen av det. Och jag tror på det där att man har samma grund. Jag tror det är jätteviktigt, för då kan man prata med varandra. Men den här samordningen som du pratar om, den måste väl då, om jag förstår saker rätt, komma från, låt säga, som ett statligt initiativ, just för att det inte ska hamna i något enskilt intresse, utan att det blir liksom allomslutande på det sättet. Ja.
Ulrika Hoffman från Nordiska museet. Då. Ja. Nej, men jag tänker när du pratar om kulturen och när du pratar om Primus och så här. Så tänker jag att även om vi inte har det här nationella samarbetet eller den centrala styrningen, så har vi ändå ett nationellt samarbete mer och mer på gång, måste jag säga, som jobbar nu med faktiskt vårt svenska fotografregister, där vi nu har 2600 poster i alla fall, och där vi har en redaktion som består av flera museer från olika håll, och Riksantikvarieämbetet är med och så. Och där vi också faktiskt har fått in nu folk som spontant har anmält sig från hembygdsföreningar och så, för att bidra i det här registret. Så jag tror att med den här Primus och med kulturen så får vi någon slags gemensam grund. Men jag håller med dig om att det också skulle behövas, tror jag, för att folk ska våga liksom, ja, inte konkurrera så att säga, ha en lite klarare riktlinjer om hur vi ska jobba, vad vi måste jobba med när det gäller bevarande och när det gäller sådana saker. Men jag tycker att vi är ändå på god väg med det här med kulturnav och med att Nordiska museet har gått in i Primus också så, och engagerat sig då som en delägare. Och då digitalt museum. Och det är 40 svenska museer som är med i digitalt museum nu och som har ett intresse då av att dela terminologi och personuppgifter och sånt på kulturnav. Så att det, och jag tror att det är ännu mer nu. Det var 40 för ett tag, så att det ökar hela tiden. Hej, Andrea Davis Kronlund heter jag. Jag har en fråga lite om det. Om allting har gått över till... Jag jobbar med digitalisering på Kungliga biblioteket. Och när man tänker på den här ändringen från analog till digital, ett stort problem är just det här med den curatorial. Ja, urval. Ja. Hur ser du på det? För nu när allting, när alla är fotografer och allting ska bli digitalt, det är, vad sa du, 8 miljarder? 880 miljarder. Curating, vad gör man? Det där är en fråga som vi alla undviker, skulle jag vilja säga. Så långt det går. Nej, men det är faktiskt, det är jättesvårt det här med, för det säger vi är väldigt trygga med att jobba med de här bilderna som är begränsade. Det är mycket värre att jobba med det här obegränsade materialet. Och jag säger det, att det måste bli ett av de nästa projektet för vårt fotonätverk. Det är att hur bevarar vi digital bild? Vilka urval ska vi göra? För det som gör nu, det är ju det här med att Nationalbiblioteket skärmdumpar olika saker vid olika tillfällen för att det ska bevaras någonting. Men hur gör vi och hur behandlar vi fotografer som kommer med en hårddisk och säger, ja, nu är mitt fotografiska liv är över, varsågod. Då kan man säga, det är mycket lättare att hitta några lådor med glasplåtar på en vind. Alltså, ni förstår, det här är ett problem som jag tror att vi inte riktigt, eller för jag tror inte vi är mogna för att ta i det, för det är lite grann, det är jättesvårt. Jag vet när vi pratar om gallring då, och det är ju nästan en fråga som inte finns på dagordningen, en gallring, för att man liksom har det man har, och vad ska man välja bort, och det tar lång tid att göra urvalen och vilka kriterier man ska göra. Men det kommer vara samma sak med det digitala materialet, men vi kommer snart vara där. Och det är det jag menar, att beskriva museets framtid. Jag tror inte vi kommer vara det här museet om 10, 15, 20 år. Då kommer det se helt annorlunda ut. Därför museerna har förändrats och materialet har förändrats. Vi måste förhålla oss till fotografiet som media. För i museerna är man väldigt trygg och van vid att jobba med fotografiet som objekt. Och det är väl den problematisering som man måste göra och snart börja ta i. För annars så kommer vi mista en stor del av vår historia. Ja, nej, men det är ju en jättestor och viktig fråga. Men jag tänker också, du pratade om den här kopplingen mellan det lokala och toppen så att säga. Och att museerna och samlingarna liksom mera tillbaka till folket och man använder dem och så. Men den där kopplingen är ju så oerhört viktig eftersom samling är så svårt. Man måste ju verkligen ha överblick och kunna göra alla de bedömningar som ligger bakom vad man ska samla in, hur och så vidare, är ju svår. Och jag tänker också på din roll där på museet som du säger, ni har en begränsad budget att samla in, men alltså, hur gör du den, eller är ni en grupp, hur går det till? Alltså, när det gäller insamling, då kan vi säga att nästan
alla utställningsprojekt är våra insamlingsprojekt. Vi kombinerar alltså forskning, förmedling och insamling allt ett. Och registrering och arkivering. Att vi försöker göra projekt. Till exempel nu har vi jobbat med ett projekt som blir utställning i höst som bygger på selfie. Alltså från självporträtt till selfies då. Där vi då har samlat in selfies. Och då har vi valt en väldigt speciell kategori selfies. Och det är flyktingar som har kommit till Norge, deras selfies på resan. För vi alla tar ju det idag. Och för vi ser det här med bilder och motbilder. För alla bilder vi ser är ju blöta, gråtande flyktingar vid något taggträ. Men de bilder som vi får in är väldigt stolta unga män i regel. Som ler när de kommer i land med flytvästen på. Och som är väldigt nöjda och glada. Och det blir en sån kontrast med det andra. Så att det finns ju många. Alltså det finns, men det är ju ett sätt att samla in. Men sen så till exempel nästa år när vi ska jobba med fotogalleriet och 40-årsjubileum. Då ska vi titta på samtida norsk fotografi. Och då ser vi det som ett insamlingsområde. För det är ju nästan det som vi är svagast på eftersom vi har en stark fotohistorisk samling. Och så vidare. Så vi försöker hela tiden knyta insamlingsprojekt till andra projekt vi gör. Och det handlar ju också om det här som är en central del av det vi gör också som kunskapscenter. Och det är forskning på egen samling. Det är en viktig del av det vi jobbar med. Och ibland då kan man tycka att ja, det blir ju lite tråkigt och trist i längden då för de som är våra besökare. Men vi har ju ett flera delat uppdrag och en uppdrag är att bygga kunskap. Och då måste man ju faktiskt forska. En annan del är att förmedla och visa. Och då gäller det att hitta liksom ett balans däremellan. Ja, det är en fråga. Kanske inte en fråga, Åke Sandström. Vi kan väl säga så här, vi är väldigt avundsjuka på Norge som har en sån ordning i den här stillbildsfotografin. Det är ju helt otroligt. Alltså. Jag har ju jobbat med det där ett antal år så jag vet ju hur svårt det här har varit. Va? Jag känner ju liksom inte det där stödet uppifrån som ni har i Norge. Ni tillhör till och med kulturdepartementet så att säga som organisation. Vi har överhuvudtaget inga sådana kopplingar. Utan går vi upp till kulturdepartementet så ska vi stå med hatten i hand så att säga. Och sen är det ett väldigt kattratande ute på marknaden på det här med fotografi. Va? Mm. Vi har ingen samsyn i Sverige och det är väldigt olyckligt. Men man kan ju hoppas på att höga vederbörande som så att säga kan ha den här övergripande makten, alltså kulturdepartementet, nu när fotografi är så stort börjar förstå att vi måste göra någonting gemensamt. Jag kan säga att vi har en bra grund att stå på, men fortfarande är det för lite pengar. Och för det andra så kan man säga också att det är många om kakan idag. Och med då en som i Norge nu som är en blå regering och som har fört in, vi har de här FN vi jobbar efter, forskning, förmedling, förvaltning och förnyelse, har inrättat ett femte F som heter förrättning, det vill säga att vi ska bli självförsörjande. Och hur jag än vänder och vrider på det så tror jag aldrig att ett museum kan dra in sina egna pengar om man vill göra ett bra jobb som museum. Man kan göra ett dåligt jobb som museum och dra in pengar, men om man vill fortsätta jobba med kvalitet så går det inte. Och alla museer kan heller inte hitta privata sponsorer. Och det gör ju då att det här blir en, alltså det finns ju, den delen finns också. Så på något vis lever ju vi lite grann i det här med att komma vidare. Att vi är ett nätverk där vi alla bidrar lite. Och så får man någon form av resultat. Men det saknas fortfarande pengar. Det gör det absolut. Och det saknas också en satsning på det här det övergripande digitala. Alltså det finns ingen, den diskussionen ligger lite platt och lite död. Därför att det är ingen riktigt som vågar ta den. Och vi vågar inte, jag kan säga att jag har ingen lust att lyfta den heller. För den ställer så stora krav. Och krav på investeringar och krav på personal och krav på någon form av organisation kring det där. Du berättade när vi var och besökte museet att ibland så gick du upp på vinden och öppnade en låda som ingen hade öppnat och ingen visste att det var insamlat. Nej. Så är det fortfarande. Ja. Jag kan säga, det här
Får jag berätta en liten anekdot? Vi har inte jobbat mycket med den tekniska samlingen, för vi har alltid krävt mer pengar från departementet för att vi ska få någon som jobbar med den tekniska samlingen. Men vi ser att vi inte får det. Och jag har ju en holistisk syn. Jag tycker att man ska jobba med alla delar, så även den tekniska samlingen. Så nu har vi fått en ny anställd som är intresserad av detta. Så det vi gör nu är att packa upp det man packar ner på Långgatan någon gång där på slutet av 80-talet. Så jag stod en dag och packade upp och satte på hyllor. Och då hittade jag Vilses objektiv till en av hans kameror. Men jag hittade också slickepinnar, alltså sådana lollipops med en kamera på, som fortfarande är inpackad i plast. Jag hittade bronsfigurer med fotografer och glaskameror och fantastiska stereokameror som är helt unika. Så det är liksom högt och lågt. Och det gör ju då att det som jag då, om man ska vara riktigt visionär, om man hade haft resurser så skulle man kunna berätta en historia som är helt unik när det gäller alltså fotografins historia. Där kameran också får spela en roll. När jag jobbade med fotoarkiv så var fotografen väldigt exkluderad. Men även då den här tekniska delen var ju ofta i regel exkluderad, utan det var den färdiga bilden man diskuterade. Och vi då som har en stor pictorialistisk samling där man gjorde sina egna kameror och byggde sina linser för att det skulle få ett visst uttryck och sånt. Det finns en enorm möjlighet. Så ibland så tänker jag att det kan vara det man ska göra sen när man inte är i jobb längre. Man ska stå där och ordna det här. Och liksom, för det är ju det som är så kul med den här samlingen. Den är fantasifullt insamlad. Så jag drömmer ju om ett arkiv eller ett magasin som är ett visningsmagasin. Där man kan se de här små pennvässarkamerorna och slickepinnarna och katten Gustav med en kamera på magen. Bredvid Vilseobjektiven och de här unika Suttons vanlinsekamera som är den dyraste som har sålts på marknaden och så vidare. Det är liksom det här spannet som gör det spännande och som gör det att man kan väcka en nyfikenhet. För jag anser att det finns en del i det här med att förmedla fotohistorien. Så måste det också finnas de där anekdoterna, de här små historierna som är de här man kan hänga upp de stora historierna på. Där känner man ju väldigt starkt när man är på museet. Ja. Så känner man att det finns den här kopplingen. Ja. Och den har jag aldrig sett förut. Nej. Faktiskt. Den är fantastisk. Ja. Fortsätt. Ja, det ska vi ha. Ja, jag tror att den anekdoten blir en alldeles utmärkt avslutning att ta med sig härifrån. Så än en gång, stort tack Ingrid Nilsson för ett jätteintressant föredrag. Tack.